Hello. Kontakten. Hej. Ska du flyga? Är balanseringskontakten samma? Annars får du köra ut. Ska ni flyga nu? Jag tänkte försöka, men det är ju så mycket plan i luften här. Ja, men det går nog att må. Fan, ringer. That's what happens when you drive Futaba. Futaba! Yeah, det är grejer. Det andra är det inte mycket av. Nej. Futaba, det är men nej. Det är det som skiljer oss modellflygare emellanåt. Det är vad vi har för roll. Ja. Och vi som kör med Futaba, ja, det blir en helt annan nivå. Det blir det? Ja. Och sen heter det här Bollvägen, inte Bollgatan. Nej. Eller nej, tvärtom. Bollgatan heter det. Vi körde fel när vi skulle ut. Ja. Så. Nu ska vi se. Ska vi stå någonstans? Det är mycket här stort. Ungefär. Västerflyg. Sin konsummodell. Det var en bra stor hall här. Ja. Tur vi har så stor hall nu när du flyger. Ja, den här hallen var stor och fin. Den var helt överens. Det är kaffe. Ja. Det var ett trevligt ställe att vara flygen på. Ja. Okej. Vilken tur att du har borrmallen med dig. Det har man alltid med sig. Ja. Det går att flyga utan en borrmall. Det är det jag. Det gör det inte. Aldrig. Men det gäller att det är en riktig DA då. Ja. Det är perfekt inomhusflyg. Men du kunde ha haft gummiband med dig istället kanske? Ja, eller bränslefilter. Det är ett inomhus. Där! Där då! Där du! UHU! Det bästa man kan ha. Här är gummibanden, är lite stor. Där! Titt! Den som söker kan leta. Där! Där ja! Det är en hydraulkoll. Nu ska han få ihop sitt plan. Jag bara får på. Håller det planet än? Det var ju länge sedan. Det är min bröllopspresent. Ja. Jag har inte flygit sönder det än. Jag är så rädd om. Man flyger inte för nära Vässe då. Ja, jag ska se. Det är vad jobbigt det är i det här små. Mycket folk är det här. Här kommer Johan. Den är hel. Vilken tur att vi hyr ett så stor hall. Ja, det var tur att det är stort och bra. Ja. Vilken är det att ta och filma hall? Jag ska visa han går in bakom här. Han tycker hallen är för stor. Här kommer Claes. Alltså det var du, jag blev rädd. Jag blev rädd, det var ju mig som skrämde livet. Han är inte så världsvan sådär. Nej. Det är bra med den här stora hallen. Ja. Gillar att vara i Växjö i den här Vässan får klaustrofobi när han är ute i den stora hallen, så han flyger bakom nu istället. Det är islamis. Jag vill inte vara där. Kom med jag om! Ja, och där försvann Vässe. Jaha! Jaha! Oj! Får man flyga under läktaren? Har du någon namn på dina manövrar? Nej. Nej? Jag har aldrig haft. Alltså det är, men de är egen. Vad kunde han vara idag? Ja, det har väl ingen extra på. Men det har väl luggit i källaren ett år. Nu misstänker jag så också att den kanske. Nu var den bättre. Nu var det nog bättre. Ja, du hade ingen mer knappen. Kommer de första gången när vi satte plusdäck och när vi skulle testa. Då var det hyskligt. Vi visste inte att det skulle vara med. Ja, då slog vi tillbaka som det hade varit. Jävlar vad fint ja. Det var med. Det var grejen. Såja. Såja. Yeah. Oj. Kom någon där. Den
torkrock. Mitt batteri är slut. Jag tror vi har hyrt så stor hall. Ja. Ja. Det är 23 meter till tak, så det... 23 meter, så högt kan jag inte flyga med den här. Jag har inte lång räckvidd. Nej. Jag flyger bra den där annars. Oh. Är det fallande lövet? Jag vet inte vad den heter egentligen, jag glömde. Ja. Är du med? Har du med han på bilden? Ja, hela tiden. Där då! Ja, han gick där. I backen! Han kraschade. Stefan kraschade. Okej. Havariutredningen är då. Ja. Det är bara att bryta ditt skinnar på. Du kliade näsan på mig. Hur fan löser det? Ja, det har tänkt. Är den sönder? Nej. Men nu har du kraschat i alla fall. Det ja, känns ju skönt. En ren kraft. Nej. Jag fick med en då.